Så. Ja. Vad fasen. Klockan är jättemycket. Och där är väl inget annat sköj att göra. Så då kör vi. Se vad som händer. Lite Dark Souls 2. Får vi se vad som blir av det hela. Det har gått så där. Sen senast. Är det någon som är inne och uppe och vaken ikväll? Så kan ni ju alltid ge mig en heads up om allting låter som det ska och ljud och allting är på, så är jag nöjd. Vi ska se, jag har fått för mig att jag ska ner hit. I stort jävla hörn. Det är ett rövigt ställe. För att man måste rulla runt och hoppa och studsa från olika plattformar. Jobbigt. Och så blir man... Ja, man illa sig jättemycket när man hoppar också. Väldigt störigt. Jag ska bara stänga lite grejer här. Så. Stäng. Bra. Ska vi se. Då tror jag vi ska gå försiktigt ner. Ramla inte. Jag hittar ingen bonfire heller här. Så jag har ingen... Ingen bra... Inget bra ställe att... Savea på. Det gick åt helvete här nu senast. För att det kom en springande zombie så här och bomba. Nu måste vi tänka. Okej. Okay. Gör vi så här. Snabb som. Så kommer den här rusande. Så kommer han där. Nu gäller det att klippa honom rätt. Bra. Kommer nästa. Hallå. Bra. Åh, fy fan vad skönt. All right. Det var första värsta steget. Okej. Okay. Homeward. Okej, okay. Då kan man ta sig hem. Eller till sig. Där står en stor riddare. Där är ingenting. Jag är inte säker på att här finns en bonfire. Great heal. Här kom zombies inifrån och där är en stor riddare. Alltså, jag tänker ju att egentligen borde gå mot riddaren, men vi går och kollar här vad som händer här borta. Här tar det bara... Nej. Oj! Vad är det här? Okej, okay. Där känns det som att man kommer långt ner! Vi ser vad som händer. Ska vi försöka slåss här nu? Det här kommer ju gå åt helvete säkert. Slåss i vatten i Dark Souls är... It's a no-no. Jag känner inte igen den här typen av fiende. Har vi mött honom förr? Vet ej. Kan jag? Nu så. Påminner om den där bjässen vi slogs mot senast. Ja, ah, det är bra. Lugnt. Den här har vi. Ta skölden nu igen. Nej. Sköld. Där ja. Så ja. Ja, men jag har ju... För de som har kollat eller följt så har jag ju spelat... Spelat en del sen förra gången. Förra gången gick det på röva. Då gick det liksom skitdåligt med allting. Och jag visste inte vad jag skulle ta vägen. Så att jag spelade på lite. Nej, det kommer inte upp. Ja, då är det väl bara att gå ner. Tänker jag. Det känns som, det fanns ett ställe i första Dark Souls som heter Blight Town. Det här ser lite ut som något sånt där. Ja. Mycket ställningar om man dör. Och, nu har jag ju inte fått någon... Nej! Jag ryckte fel. Mm.
Än så länge inga fiender. Vad hittar folk på ikväll? Vad fan händer här nu då? Slip up? Okej. Okay. Nej. Ser ju att det är någonting där. Oh! Bra. Human effort behöver vi. Men... Okej. Okay. Upp, upp, upp. Lite kallet som hetsar mig också att så här, ska inte du streama idag? Jag vet inte vad han var sugen på. Tycker Kalle skulle streama. Han skulle spela, han ska börja sin resa i Dark Souls 3. Så att jag önskar att han hade fått streama lite. Vi hade behövt se honom streama lite. Men så skrev han det till mig och så tänkte jag, ja, jag borde spela lite Dark Souls. Och då kan jag lika bra köra på stream. Är det någon som är vaken så är det någon som är vaken. Och då får de ha det gött. Vad fan händer? Vi bara klättrar runt ju. Någonting kommer ju gå åt helvete här. Det här känns alldeles för lugnt för att vara Dark Souls liksom. Hoppsan. Nej! Men igen! Okej, nu måste du smälla här. Jag hör någonting. Nej. De här kistorna har ju börjat bli lite tricks. De har ju, det heter Mimics. Så att det fanns i ettan också. Jag har inte stött på det tidigare i tvåan, men nu för ett tag sedan gjorde det. Det är att de är ju monster som käkar upp. Så när man tror att man ska öppna en kista och få en reward så går det på röva. Beware of poison, therefore try to... Oh, herregud. Poison, nu ska vi se. Har vi det? Där har vi poison också, okej. Nu ska vi ändå kolla här lite grann. Vi håller koll. För den reduces and cures poison. Precis, bra. Det är det vi vill ha. Hoppsan. Det pulserar här. Oj, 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 oj. Scare them in. The hell? What? Vad var det? Någon sköt på mig. Vem sköt på mig? Har du inte pö? Fan var det? Vem var det då? Vad är det som händer? Det är inte dem. Vem är det som slänger skit på mig? Poison. Alltså det är ju helt otroligt. Vem är det? Måste det vara någon där nere eller någonting. Det går dumma sig så här. En bonfire hade varit jättetrevligt nu när man precis har kommit hit. Finns det inte här såklart. Kan man hugga ner här? Nej, det går inte. Det går inte. Ska vi göra så här då? Nej, förlåt. Så har vi lite health tillbaka i alla fall. Vem är det som slänger en
Gävle spottar gift på mig. Jag vill veta. Det är ju bara take the plunge. Det här verkar ju vara ett riktigt rövställe. Oj vad mycket. Det känns som ett sånt här ställe där man ska ha någon typ av föremål som gör att man inte blir poison hela tiden. Känner jag. Och det vet jag inte om jag har. Där vill jag dra mig ner. Klarar jag av det fallet? Vad fan händer? Om jag går ner, alltså jag kommer ju dö. Down and then bonfire. Det hade varit jättetrevligt. Är det det tror ni? Vi går försiktigt ner. Det kommer gå åt helvete. Det kommer gå åt helvete. Nej, bra. Lite stålad, men ingen fara. Fortfarande ingen jävla fiende. Oof. My lord. Hata inte. Ah, där kommer en tjumme. Kom igen nu kompis. Ska du vara där och hålla på och juxa? Vem? Kolla, där kom det. Vad fan var det? Huh. Vad var det? Men det är ju de hela statyerna ju. Det är det ju. Måste ju vara det. Kolla det här. Där händer någonting. Är jag rökt nu bara för att jag gick över här eller? Där är bonfiren. Men hur? Och nu är jag ju körd för att jag hoppar ner här. Men vilket röv. Nej, ska jag behöva dö och komma gå hela vägen dit upp igen? Fy fan. Vad trött jag blir. Hur? Man kan inte hoppa det här jävla spelet ju. För här. Vad fan är det? Vad är det? Känns inte som att man kan hoppa över där ju. Där kommer vi gå åt helvete. Nej. Åh. Varför gjorde jag det? Ja, vi får, alltså det där kommer inte gå. Där kommer jag ju dö. Fy fan vad rövigt. Är det någonting jag har missat? Här finns ju ingenting att göra liksom. Skitstörigt ju. Det här är också en typ av brygge. Åh, vad less jag blir på livet just nu. För här, det går ju inte. Jag vet ju det. Jag kommer ju inte att överleva det där. Hur kom du emellan där? Skitspel. Nej, det är det inte, men det är bara jävligt frustrerande. Jag ska behöva dö för att komma dit ner. Jag skulle ramma ner där ju. Ja, vi kör plunge. Det gick vägen, fan mig. Åh. Oh, det är ju helt sjukt. Sweet! Okej. Okay. Nu ska vi se. Här behöver vi antagligen använda facklor. Och jag kommer inte ihåg. Men just det, för det är väl den. Ja. Kurs. Ja, ja. Vad är väl en bal på slottet? Mm. Onward and upward. Huh.
Dung Pie. Trevligt. Och där ser vi att folk har dött. Så då kommer någonting att hända här. Där har vi någon tjomme. Där kommer någon. Och där var ett hål. Tack för den du. Fan vad snidigt. Kolla. Lägg av. Prisoner's gloves, okej. Okay. The only way is up, baby. Jaha. Och nu då? Ja, dit över ska vi inte ha den hoppa. Ajt. Oj, sen var du ute. Vi springer, vi hoppar. Och så slåss vi. Ska vi göra så här? Det borde gå. Vi provar. Det kan bara gå på åt helvete. Oh, fog door. Boss fight. Kanske. Redan? Det finns ju garanterat mycket mer att hitta här nere. Men... där är en steg. Vart tar den oss? Okej. Okay. Om vi ska bara staka ut vägen här. Jag tror inte det på dig. Okej, så härifrån kommer man ju inte dit. Den här kommer vi hoppa ner där. Uppfattat. Då tycker jag vi går hit och kollar lite först. Då kommer vi därifrån, går vi... Aha. Den här kommer vi spotta... Ja, exakt. Det är som en jävla fälla här liksom. Där är en dörr. Spottar du fast du ligger ner? Men kan jag öppna skiten då? Låst. Varför är den låst? Vad i helvete är det som skiter? Oj. Okej, det där är ju någon typ av genväg då. Någon gång. Hur man öppnar den är oklart. Det känns ju som att det där är sättet att komma ut i för sig. För den går ju tillbaka till där man var vid det stora hörlet. Ja, men då hoppar vi ner. Här nere lär ju hända någonting.
det var jävligt skumt att det är så lite som händer. Men någonting kommer ju... Fan, skumt. Jag undrar vad är det problemet? Någonting är weird. Känner jag Dark Souls så kan det inte vara så här. Det ser ut som hjärtan. Mm-hmm. Oh! Pyromance-grejer, det gillar jag. Det var det som lät de här jävla hjärtarna. Ska vi prova att slå på dem? Dörligt. What the hell? Vad var det? Jag har ingen aning vad som händer här nu. Va? Min hood? Varför det? Där är någon jävla jävelskap där nu. Vad är det? Okej. Precis. Nu kommer den jäveln. Fy fan, vad är det där? Kolla på den där jäveln. Vad fan är det? Nej! Miss. Ooh, no, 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 no. Jag kommer där. Det är ju mossan också. Klant arsle. Mm. Den här ska vi nog fixa. Nästa run. Nu kör vi. Mm. Just det. Det är väl där man är, va? Så om vi då inte är med. Vad ska jag då? Hallå, dude. Mm-hmm. Det är, Dark Souls är alltid lite förknippat med ångest för mig. Inser jag. Vad är det? Är det land där nere? Eller vad fan är det? Jag vill just hoppa ner där, bara för att få tag på den där. Lägg av. Kommer inte åt den. Nej. Får jag lite rädd om jag hoppar ner? What the flip? Där var du. Det är lite rött om jag hoppar ner här så är det jävla... Stort jävla... Poisonhav liksom. Måste tänka. Vi var här. Okej, vad är det där för gångbro då? Där kan vi hoppa ner.
Ska vi göra det? Det gör vi. Rakt in i en vägg. Fäskekörka. What? Okej. Okay. Ja, då kommer vi tillbaka till vårt vägg. Coolers. All right, då har vi varit där i alla fall. Då kör vi igen. Det är kanske de där under mig då. Då går vi där hitåt. Där ser det ut som att de ska spotta gift på mig. Fan, där uppe vill jag gå. Nu kommer jag dit. Gå in hit. Kom nu kompis. Lägg av, vad fan var det där? Jaha. Gotcha. Som sagt, lite ångest. Ständigt lite ångest. När man spelar Dark Souls, men det ska man ha. Dungle. Ja, visste det. Nej, skiter vi på. Steke. Okej. Oj, oj, oj. Jag har min sån där jäkla igen. Gör ett utfall. Nej, miss. Ja, men så slår den så här snabbt. Så. Det måste innebära att jag inte har varit här då. Lite förvirrande. Snöjdigt. Titta där då. Opp, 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 opp. Fy fan, jag hatar er. Va? Vem i helvete? Så den där jäveln som ligger här då alltså. Hur fan ska jag kunna klippa den nu? Tjena Frank! Så. Bra. Ja, men vi klättrar väl upp här då. Fy fan, jag inte riktigt vet vad jag är nu just nu. Vänta, är det hängbron? Den övre hängbron då? Ja. Ah. Måste det väl vara, va? Och där kommer vi till boss. Du, lugna ner dig. Lugna dig. Väldigt vad du juxar. Så, frö dig. Är jag död? Ja, det är jag.
Okej, nu är frågan här. Där är fog door. Oftast. Oh, vad i? Hallå kompis, där hamnade du nu. Så. Inga fler. Det var där jag kom ifrån nu. Ja, och så går jag hitåt. Där är ju fogdåren. Är det där nere då alltså? Avvakta lite. Hoppsan! Jesus Christ! Vad fan gör du? Hur är det ett jävla fan vettet denna? Jag kan inte bara hoppa på mig. Det ser ut att vara sånt där jävla monster nu. Ja, vi ser. Vad är det där för någonting? Ja, men vad i helvete? Vad är det för jävla rövsta grejer? Kolla, jag visste. Sprid någon sorts jävla skit. Är allt bra med Frank idag? Hur är lekelivet? Vad hittar du på? Liras det någonting? Ännu fler. Nej. Får försöka döda den här jävla gud. Det gick alldeles utmärkt. Okej, då vet vi det till nästa gång. Behöver inte slösa på Pyro. Bra det här. Fan är ja. Wicked Eye Great Shield. Jag gjorde ändå att jag hade satt min setup, men man kan alltid bara hitta. Där är ju nedgången. Det var ett väldigt märkligt om inte det fanns något. Där kom någonting! Det är väldigt dark soligt om det skulle vara så att de pajade det här nu för att man typ ramlar ner ett hål när man är så här nära. Det är nästan så att man hade tyckt att det alltså man hade nästan velat jobba på From Software och vara lite sådär smått, så att säga sadistiskt men på ett sätt kanske, och bara sabba för alla. Det måste ju vara jävligt kul att... Vad fan hände här då? Jaha. Fan, vad ska... Det där kan vi ta sen. Ska vi inte gå till en boss nu? Nu går vi till en boss. Om det nu är en boss här, det vill säga. Det får vi se. Men vi drar in här och ser vad som händer. Ah, vad fan ska hända? Det kan bara gå till helvete. Det var inte ens en boss. Kolla. Det var bara ett nytt område. Och nästan blivit svig i sig. What the flip, man? Igen nu. Inte på. Åh, nej! Nej!
Det gick ju så bra. Men där var vi väl uppe, det hände väl inte så mycket skoj, eller? Ja, vi kutar upp. Det kanske var där man skulle... Amen! Var det här man gick över till... Nej? Helt. Bortom flödet. Var det inte bara här vi konstaterade att man vill hoppa ner? Jo, vi gör det. Hallå. Det hände här nu då? Varför är det där? Kolla vilket jävla grejs. Skulle inte få någon att jävla grabba tag i eller någonting. Lägg av. Lägg av. Frågan är om vi ska pyromansa skiten. Nej. Måste vi prova. Sådär ja. Det gick la bra ena. Där kan vi... Ah, så kommer vi tillbaka till början. Coolt. Då har jag väl tömt det här stället då. Antar jag. Vad händer där då? Never mind. Nu går vi tillbaka hit. Springer vi upp igen. Ner. Där. Upp. Så. Titta. Vad bra det blev. Så. Som låter. Mm-hmm. Är det någon som kommer här eller? Nej. Hur fan kan jag komma upp där? Där är någon gång. Okej, så över den bron som till vänster. That's where we wanna go. That's where we wanna go. Aruba, Jamaica. Who I wanna take it to Bermuda. Nej! Lägg av, jag ser dig. Fick jag bägge två? Ha! Key Largo. Hopp, så kom den där ja. Utfall. Nej, miss. Men satan vad jag måste vara nära honom. Slå. Slå. Nej! Nej, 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 nej! Så ja.
Sure. Nej. Och så kommer den där på marken. Så. Klättra upp. Över där och sen vänster skulle vi försöka då. Så har vi inte det. Men. Vad är det där för läbbig sotargrej du har? Det kändes som att det kom bakom mig förra gången. Exakt, de kommer springa här ju. 3 stycken. Vad gör du nu? Ge mig era facklor. Ge mig dem just nu. Det skulle gå. Va? Det låter ovanligt. Det är någonting stort. Oh! Vad fan är det där liksom? Just det. Nu är vi på rätt väg. Du, den där ska du inte hålla på med. Det känns obehagligt. Sluta upp med det här. Det kan ju inte vara bra när de lyser sådär. Sluta då. Kolla på dem. Sluta nu då. Jag vet inte vad det är för mig. En till tror jag. Det var 4 om jag minns rätt. Just det. 4. Kratt. Nu ska vi se. Vi får gå in och röra de här svamparna då. Amen. Här inne händer ju någonting. Eller var inte det här? Ja, det kanske var längre fram. Ja. Jag vet inte. Jag vet inte. Nej, någon sorts jävla dumhet. Där ramlade jag, du. Kanske borde gå och hämta det. Där inne är någon sorts jävla svampar eller någonting. Svampar på fyrkant. Oh, de är ju giftiga de här, ja. Exakt. Trög är det. Vad fan, är det en jävla stor jävla spindel eller vad är det? What the fudge? Det där ser inte trevligt ut. Vi avvaktar lite. Men vi måste ju tillbaks. Hallå, ja. Spotlosskor. Mm.
Vamos a la playa. Tack för det. Mhm. Där är en stege. Där är en stege. Något lurt. Något lurt. Mycket stegar här. Jag är nervös. En steg till där. Fan vad grejer här ändå. Det gör jag mig också bekymrad. Nu slår du. Nu låter det så här. Hjärtslag igen. I hörlurarna. Det här känns som luring. Shit. Fan, är det för jävla ljud liksom? Ja. Nu kör vi. Är det någonting? Jäkla mysk och grej. Vad är det? Jaha. Nu är frågan vad som händer. Men det kan ju inte bara vara att man skulle gå in och dö. Jaha. Tydligen. Jag säger då det. Men vad ska vi ta vägen nu då? Jag antar att det blir till att klättra ner någonstans, va? Om inte vi ska ta oss tillbaka till det här stället med de här konstiga hjärtformade kärlen. Det var någon helt annanstans. Kolla, det är en fälla. Ja, det gick. Det gick bara med. Uff. Bastard. Är det bonfiren jag ser där? Ja, det är det ju bara med. Men vad fan? Ja. Det är väl bara att göra det. Jag har ingen aning vart jag kommer nu. Vart jag tar vägen. Det känns fel. Det känns jättefel det här. Men vi gör det ändå. Nej! Fy fan vad rövigt det kan vara alltså. Åh. Åh. Ja.
Ska vi prova en annan väg, känns som. Vad trött jag blir. Nej. Jag har mina souls nu också. Lugna ner dig. Ta på och vifta med det. Det kan ju vara farligt. Jag ska ta vägen. Det är som att den alltid gör det ju. Varje gång jag träffar den. Nej, jag gjorde den inte. Så. Men det är absolut inte det jag tänkte göra. Åh, din jävel! Hopp, samtal, där kom du. Just det, och sen är jämnt och ligger ner. Men du är död. Men den är ju... Den verkar avklarad. Mm. Nej! Nej! Affi för djävulen! Ja, nu har vi vaskat dem ändå, så nu kan vi skita i det. Nu provar vi en annan väg. Oj. Så. Och så ska vi väl... Som jag minns det så var det att vi skulle hoppa någonstans, eller? Nej, har jag fel nu? Är hon där?
Vem är det som springer? Aj. Nähä. Nemas. Ja. Vams. Här inne kommer ju den där tjommen, ja. Vi lockar fram den nu då. Kom. Fortfarande inte. Nu så. Kom igen, doodle. Kom här. Kom. Exakt. Alltid. Lugnt. Löser vi henne. Det här steget. Ooh, fiender. De vill ju att man ska smacka till de här kärlen alltså. Så får vi ner vad som händer då. Något dåligt lär det vara. Ska du ligga där och hålla under? Nu så. Okej. Upp! Då ska vi se. Händer det något skoj? Här kommer en gubbe. Två gubbar. Man kan hoppa över dit, ser jag. Vill man det? Jag tror inte det just nu. Ta ner mig till sjön. Oj. Men, återigen. Va? Någonting måste ju hända. Titta där. För jag menar, så här mycket gött det får man inte bara gratis såna. Nej. Bra. Smooth Circus Stone. Ingen aning vad den gör. Här är också lite lurigt. Ja! Oh! Den har jag läst någonting om. Vad ska man göra med den? Det är någonting. Vad ska jag göra med den? Men jag kommer inte ihåg vad. Okej. Där är Bonfire. Så om man då skulle hoppa hit bort. Där är den där bron där, ja. Den vill vi inte hoppa till. Var fan ska man ta vägen då? Ja, vi måste tillbaka där vi var uppenbarligen. Där vi dödde. Vi ska tillbaka där vi dödde. Var det här vi kunde hoppa eller så? Jesus Christ. Lugna ner dig. Så. Alltså. Dark Souls är ju helt
fantastiskt. Det ska bli otroligt intressant att höra vad Kalle tycker om Dark Souls 3. Och jag ser fram emot att få... just nu känns det som att det här spelet aldrig kommer ta slut. Men det kommer det göra någon gång. Just nu känns det bara som att det är enormt... Vad fan? Enormt långt och stort. Och det är så många bossar. Och det är så mycket att göra. Men jag hoppas verkligen att jag någon gång ska kunna gå i mål med det här spelet. För det var där vi klättrade upp. Jag skulle vilja spela klart det här innan jag ger mig på trean, såklart. Sen kommer jag ju bli skitsugen när Kalle nu då spelar Dark Souls 3. För då vill jag också spela Dark Souls 3. Det här kommer visas. Nej, då får vi kanske... Vi hoppade ner i hålet där, ja. Så man måste ta sig här någonstans, antar jag. Oh guy. Okay. Då är det väl så, då måste vi väl hoppa över någonstans så. Till exempel där. Lägg av. Sluta. Fitt i jävla helvete, vad dåligt. Det är inte hit. Jo. Men, jag måste tänka. Är det hit vi ska då? Ja, såklart. Nej. Usel timing. Usel timing. Satan, nu blev det ju hetta här ju. Bra. Men du. Men. Fytt i helvete. Kan man klättra upp utan att bli spöttad på? Ja, det kan man. Jo, jag är här för dem. Jag måste ha ramlat av eller någonting, eller? Ja, just det, för han exploderade. Ja. Va? Ah, fy fan, vad tråkigt. Nu är frågan. Om jag vill hitta liksom en genväg eller ett snabbt sätt att bara springa igenom det här. Det kommer inte funka. Sluta. Ja, du också då. Hello. Nej. Och upp här konstaterar vi att det inte fanns någonting att göra, va? Jag tror inte det.
Men för jävulen vad dåligt. Kvart över 12. Oj, ja, nu är det snart dags att runda av här för idag. Och då ska vi se fotboll ikväll, tänkte jag. Newcastle spelar ju. Eller har spelat. Lägg av! Och så har vi den där kvar. Do this. Det är vi har. Nu ska vi ha lite koll här, för nu kommer det lite. Kommer det lite hemliga gubbar, vet du. Så. Någon till borde ha. Nu var det något konstigt som lät. IT är omnöjd. Oh, det kunde ju gått åt helvete, ja. Och det gjorde det ju också. Där ramlar man ner i ett sån här jävla helvete. Jesus Christ, vad händer? Alltså seriöst, snälla. Det är ju helt sjukt det här. Ja, i röva. Sluta. Sluta bara. Hur fan är det möjligt? Det här är ju så jävla sjukt. Åh. Ah, jävlar, vilken jävla soppa det blev. Vad fan är jag nu någonstans då? Ser ju och vet ju ingenting. Vad fan hände där då? Tjena. Hänger lite käk. Om man nu vill ha den typen av mat. Jaha. Okej. Okay. Det går kanske på... Vad fan? Här händer ju inte... Inte ett jävla göta. Nej. Okej. Okay. Så hur ska man ta sig någonstans här? Okej. Där ligger du. Vi får ju prova att hoppa. Inte mer med det. Och så rullar jag åt fel håll. Nej. Nej, vad trött jag blir. Det här får jag ge mig på en annan dag. När jag känner mig lite fräschare i huvudet. För nu blev jag bara trött. Ja. Vi hittat ett nytt område. Jag är inte riktigt kompis med det här området ännu. Känner jag. Hon behöver hitta ett sätt att ta mig vidare härifrån. Jag har liksom ingen riktning just nu. Frustrerad blir jag bara. Skitstörigt. Skitstörigt spel. Flytta dig. Nej. Klättra upp. Tackar.
Ja. Vi löser det. Hoppsan, kom du. Ja, jag säger det. Dark Souls ska bara. Okej, men man kan springa ganska långt då alltså. Utan att man behöver... Okej, förlåt. Jag gör en sista jävla run här nu då. Bara för att se hur det går. Den här runen gick ganska bra. Så. Ner hit. Kan du öppna dig? Nu gick jag fel. Väl, ja. Climb up, snack. Snälla. Ja. Smällar här ute. Skumt. Nu slarvar jag ju väldigt mycket här nu. So be it. Nu är det ingenting här inne. Coolt. Vad är det nu som låter? Lägg av. Så. Okej, så man kan komma hit ganska snabbt. Det är bra. Nästa steg är då att klura ut vart man tar vägen sen. Det är väldigt många steg här. Vilken av dem är rätt? Det känns som jag vill klättra ner på den här, men den här känns... Hur ska man veta det då?
Hur fan ska jag veta vilken som är vad? Om vi glättar lite på den här då. Okej, den verkar bli legit ju. Då kommer vi hit. Vi har en dude där som ligger och ålar under. Ska du vara med här eller? Tack. Okej, så då har vi klättrat ner. Det här kan man klättra upp. Okej, två tar de går ner där. Sen har vi då två steg här också. Och så klättrar vi försiktigt på den här då. Det ser också ut att vara legit. De där jävlarna. Va? Riktigt rövigt ju. Okej, och sen har vi climb down här. Den verkar också legit. Eller det får vi se. Okej, och vi kommer ner på mark i alla fall. Vad har vi här då? Eller vad? Sket ska sket ha. Fan också. Och så har vi sån där bombgrej eller? Ingen som klättrar upp. Nej. Det här blir inget bra. Nu så. Nu kommer jag. Jag bara tänker att om de kommer upp här så kan man ju plocka dem en och en. Sådär. Nästa. Kom nu då. Ja visst. Kommer nästa. Ja. Och en till. Och en till. Fem och fem. Där har vi honom. Kom då. Där är ett hål. Okej. Dark fuck. Ingen. Okej. Vi måste förbi de här då. Nej. Kan vi inte... Vad fan? Vad blev det över? Där. Kan vi skjuta med pilbågen? Nej. Det är klart det inte gick. En firebomb då? Hidden path. Ja, jo det är så. Men här ser man ju inte ett jävla skit. Kolla. Fragrant factor. Hoppsan. Varför lyser det grönt där? Väldigt gärna. Black Gulch.
Ingen aning, men jag skulle jättegärna vilja ha en bonfire. What? Allting lyser grönt, obehagligt. Vad händer här då? Ja, titta vad gött. Så! Perfekt, tackar vi för idag. Det var ett nervigt, det var ett rövigt. Men så, fan vad gött. Men ja, nu ska vi kolla lite fotboll och sen gå och lägga oss. Godnatt, sov gott. Ha det bäst bara. Hej.